okej ut? Är det rakt? Nej, han är mer till vänster. Nej, knoppa. Nej, han är mer till höger. Tjejer, höger eller vänster? Diana, bara limmade vid bokstaven N. Okej, Maja, jag limmade nära bokstaven N. På något sätt är det fult ut. Det är en tom plats bredvid Lady där. Alltså, jag älskar så mycket. Det är så fluffig. Bredvid den tomma plats kan du sätta ett hjärta. Här, jag klippte ut den. Oh, okej, ge den till mig. Lady Bunny. Nu var drömmen ännu bättre än vad det var innan. Wow. Fluffiga bokstäver. Tjejer, erkänn att ni vill vara som jag. Maskoten, blir inte för full av dig själv nu alltså. Vi är bunnies. Vi är alla fluffiga, så det är så. Alltså tjejer, jag vill verkligen spendera natten i det här rummet så fort som möjligt nu. Kom igen, nu tar vi en selfie. Kom igen. Mm. Åh, alltså tjejer, bara titta. Jag älskar den här bilden så mycket. Jag tror att vi kommer få en miljon likes på den. Knoppa, vad är det som händer? Jag tror att all den här pälsen håller på sticker i min näsa. Nej, Knoppa. Du behöver bara vakta näshåren. Vad? Det är bara att ta en domustopp, doppa det i vax, in i sin näsa och sen dra ut den. Nu har du inget mera hår. Wow, har tjejer näshår? Wow. Maskoten är faktiskt helt normalt och okej. Våra näshår skyddar våra näsor från att få in damm. Låt oss köra en livesändning nu och visa vår dröm för alla. Ja, det gör vi. Kom igen. Allihopa, hej på er. Vi är live in i vårt Lady Bunny-rum. Titta så coolt vi har dekorerat det. Med de här fluffiga bokstäverna. Tycker ni om dem? Vi gillar dem verkligen. De vill vara som jag, fluffiga. Maskoten, lugna dig. Fluffig. Tjejer, bunnyna har en livesändning. Vad? Allihopa, hej på er. Vi är live in i vårt Lady Bunny-rum. Titta så coolt vi har dekorerat det. Med de här fluffiga bokstäverna. Tycker ni om dem? Så kreativa. Fluffiga bokstäver uppklittrade på en vägg. Men blonde, det är coolt. Den är vi på väggen, gammaldags blonde. Ja, vi är gammaldags. Ta och titta på er själva, grodor. Ja, var hela tiden kom de ifrån? Om ni anser er själva vara en plank på väggen, så ja, då är ni gammaldags. Vi pratade faktiskt om planschen, inte om er fotbollsspelare. Lyssna, grodor. Ni har irriterat oss väldigt mycket på sistone. Om ni pratar illa om oss så... Då kommer vi att prata illa om er tillbaka. Förstår ni? Lyssna, fotbollstjejerna, gå tillbaka var ni kom ifrån. Ni är verkligen sådana dumhuvud. Vi tittade på livesändningen som bunnyna gjorde och såg deras fluffiga bokstäver. Vilken avundsjuka. Vi är inte avundsjuka. Nej, vi var inte avundsjuka. Men vi måste göra någonting med våran vägg också. Vi borde skriva grodor med strassstenar. Attans, de här grodorna är riktigt galna. Och ni är värdelösa, fotbollstjejerna. Så, tjejer, vi måste beställa massvis nu av gröna strassstenar. Små eller stora? Stora, så att grodorna blir väldigt tydligt. Vi kommer sätta dem där på väggen. Sätta på det gröna ljuset. Och sen kommer de skimra över hela vårat rum. Cool. Det är så genialiskt, Blondie. Basketspelarna, hur kom ni in här? Ni bor i det blå huset. Ni får inte lov att gå in här hur som helst. Speciellt inte nu på natten. Vi såg en livesändning. Ni hade kul och vi bestämde oss för att komma. Vi smög oss in väldigt tyst. Diana, det här rummet är så grymt. Förresten, kolla vad jag tog med mig. Hårsnoddar med öron. Killar, har ni precis haft träning? Ni luktar inte gott. Maskoten, försök inte visa dig tufft nu. Du kommer också från det blå huset. Men för tusan tjejer, vi hade ju träning så jag stannade kvar med er efter. Tjejer, ni är så kreativa. Ni kanske kan göra någonting i det blå huset också. Ja, det är så grått och tråkigt där. Vi vill också ha det fint som här. Ja, och fluffigt. Killar, ni måste bara använda hjärna ordentligt. Vi kände för att ändra någonting i vårt rum. Och så gjorde vi det helt enkelt. Vad är det som hindrar er? Hallå tjejer, reta oss inte. Vi är inte tjejer, vi är killar. Vi har problem med kreativitet. Det här är riktigt coolt. Nu har jag bestämt mig. Jag sover här i natt. Ah, tjejer, säg någonting till de här dumhuvudena. Basketspelarna kommer inte kunna spendera natten här. Det här är tjejernas rum. Men maskot sover ju här. Ja, precis. Grabbar, skojar ni? Jag sov över här en gång och det var utanför dörren. Ja, jag kommer ihåg det. Det var för att ni basketspelare inte släppte in maskoten i det blå huset. Diana, ska du ta emot de här hårsnoddarna eller? Är du inte intresserad av en sån present? Tack så mycket, Smile. De är väldigt gulliga. Kan ni tänka er? Vi höll livesändningen alldeles nyss och basketspelarna är redan här. Jag är chockad över de tog sig in hit. Här är basketspelare. De kom hit till alla öppningar. Det har allting, tjejo. Ja, ni gissade rätt. Vi kom hit genom ett hål. Ett hål för hundar. Ja, killar. Jag klättrar in genom en öppning som är gjord för en hund. Det är väldigt roligt. Och vilken typ av hundar föreställer ni er att ni skulle vara? När jag gick igenom hundhålet, då föreställde jag mig att jag var en pitbull. För mig var det extra lätt, för jag föreställde mig att jag var en liten terrier. Och jag en pudel. Och jag en kinesisk naken. Alltså, basketspelarna. Så löjliga ni är. Men ni är roliga. Okej, basketspelarna. Om ni kunde höja vårt humör ännu lite till, så kan ni sitta här med oss en liten stund. Hade jag försökt ta mig igenom det hålet, då hade jag inte kommit igenom. Min rumpa hade fastnat där.
Ja, din fluffiga svans skulle sticka ut efteråt. Då föreslår jag att vi spelar spelet sant eller falskt. Eller frågor och svar. Välj ett finger. Okej, då spelar vi spelet sant eller falskt då. Och jag killar, frågorna kommer vara seriösa. Frågorna kommer vara vuxna. Vi är redo. Vem är det? Tjejer, kan vi få komma in? Jag har inte sagt ja än, men ni har redan gått in uppenbarligen. Vad är det som har hänt, Gigi Bros? Gigi sulan boll i min panna. Ja, med den här bollen. Men det var en olycka. Men den är väldigt tung. Ja, så. Sånt händer för alla. Men nu har jag fått en stor bula. Gigi, ni måste hjälpa honom. Ge honom en kall kompress eller något i duvud. Gigi, kan inte du göra det? Ja, faktiskt, han är din kille. Du borde ta hand om honom. Tjej, jag är chockad. Varför har ni gett de här kepsarna? Det är för att ni ska hjälpa oss. Vem mer är det som kom hit den här gången nu då? Alla, gärna, vi har ett problem. Vi har tappat nycklarna till våra handfängsel. Och varför har ni satt fast er själva med handfängsel? Vi bestämde oss bara för att ge ett löfte till varandra att vi alltid skulle vara tillsammans. Nu vill jag gå på toa. Ge oss nyckeln. Allihopa, tror ni att vi har 100 nycklar och allting som kan passa till ett par handfängsel? Gå till lärare Mike. Kanske han kan hjälpa er med någonting. Som till exempel att klippa av kedjan. Alltså, varför sitter ni ens här? Ni förtjänar inte att så på de där kepsarna med ett kors på. Browse, nu går vi. Jag kommer sätta på en kalkenpress för dig. Eftersom att de här Laila och Jana inte är kapabla av någonting. Vi går. Så det jag inte riktigt fattar alltså. Det är kväll. Alla borde ligga och sova. Varför har de såna äventyr? Det var helt nödvändigt. Gigi kastade en boll och Browse panna. Och så var det Julie och Thomas. De satt faktiskt ihop med handfängsel. Vad ska det här föreställa? Evig kärlek eller? Hur tänker de ens ut en sån grej? Tjejer, så hjälper de er. Nej, de är så taskiga. De vill inte ens hjälpa folk. Tjejer, hjälp oss. Hitta nyckeln. Jag står inte ut med er. Men hur ska vi kunna hjälpa er? Nej, förstår jag inte. Vad är det som pågår, Lucius? Varför är ingen som sover? Och coach Abby, det är precis vad vi behöver. Kolla, Bra har fått en bula. Coach Abby, vi har ett problem. De kom hit för att de vill få hjälp från Jana och Laila. Och de såg till dem att försvinna härifrån. Vad menar ni försvinna härifrån? De ska ge assistans till alla som är i semesterhuset. Det är därför de har kepsarna med korsen på. Nu går vi lista ut vad det som pågår. Så där har vi det. Nu kommer coach Abby säga till dem. Jag köpte ett nytt läppglans och läpparna hade mer som sammet efter jag använde det. Jana, jag har beställt den perfekta highlighten. Jag kommer definitivt låta dig använda den. Tjejer, vad är problemet? Varför har ni inte hjälpt folk? De har klagat. Ja, Browse, kom hit nu. Jag ska ge dig en kall kompress. Julie, Thomas, kom hit. Jag ska hitta nyckeln till de där handfängsna åt er snart. Tjejer, om jag får reda på att ni inte gör ert jobb igen så kommer ni förlora era röra kepsar. Och ni kommer inte längre vara skoladministratörer. Var försiktig bara! Ni har hört det, coach Abby. Det kommer inte att hända igen. Hej boy, vad gör du, vad gör du nu? Hej pizza, hej. Killar, vad är ni här? Bor inte ni i det blå huset? Jag bara stäng dörren. Pizza, vi kom till dig från det blå huset. Ja, vi är jättehungriga. Vi har inte dig där i huset som lagar så god mat. Pizza, du kanske kan göra något gott åt oss. Killar, vad pratar ni om? Alla har redan ätit allting. Det finns inget kvar. Pizza, vi vet att du kan laga något gott av vad som helst. Snälla! Varför gapar ni sådär? Okej, ta varsitt paket kakor och så går ni tillbaka till blåhuset. Är du seriös? Kakor? Jag kom knappt igenom hundhålet. Dima fick putta mig för att jag satt fast. Ska du bara ge oss kakor? Men det var killar, om ni äter här nu så kommer ni definitivt att behöva rulla tillbaka till huset för ni blir så mätta. Och så kommer lärare Mike och döda er. Du kan ju ge oss take away och så äter vi det blå huset. Ge oss pizza och pasta med ost. Vi går inte härifrån utan mat. Jag är så trött på er. Okej, 15 minuter. Göm er i garderoben så länge. Lagar de pizza och pasta med ost? Eller klaga till lärare Mike? Okej, jag är ingen tjalare. Okej killar, jag har en fråga till er alla. Utom till Smile. Har ni någonsin föreställt er du skulle vara och kyssa mig? Ja! Seriöst? Har ni någonsin velat kyssa mig alltså? Diana, vad kan jag annars göra? Jag kan bara föreställa mig för du dejtar Smile. Färsking, sluta drömma om att kyssa Diana. Och Romeo, vad gör du? Smile, det var länge sedan och du visste. Okej, okay, jag bryr mig inte. Knåpa, din tur. Jag kommer ställa en fråga. Knåpa, det är en fråga som jag viskar i ditt öra. Ja. Så, killar, kom igen, erkänn nu. Har ni någonsin tjuvkollat in i tjejernas omklädningsrum i skolan? Ja. En gång, men det var av misstag. Ni fattar. Ja, jag trodde det var så. Vara, en gång till. En gång till som ni tjuvkikar så kommer ni... Vad kommer vi göra då, Maja? Ni kommer bara tjuvkika vi också. Lyssna nu, tjejer. Nu är det vår tur att ställa en fråga. Ta papprena. Tjejer, har ni någon gång velat se våra magmuskler? Har ni eller inte? Det har vi. Men ärligt talat. Den här föreställ okej. De har killarna in i sitt rum. Vi måste berätta det här för coach Abby.
Vilka friheter de tar sig själv. Ja, de är jäkligt kaxiga. Tjejer, vad gör ni här? Lärarmakt, vad gör du här egentligen? Du ska vara i det blå huset. Jag letar faktiskt efter coach Abby. Lärarmakt, faktiskt ska gå och leta reda på en och vi också. Är det här okej? Bunnyna har basketspelare på sitt rum. De borde vara i det blå huset, inte i Bunnynas rum. Basketspelare? Ja, rakt där inne. Gå in och ställ till det för dem nu. Okej, nu går vi och hittar coach Abby och så får hon ta hand om sina tjejer. Nå, så ska vi gå in och prata med Bunnys. Bunnys. Det har vi inte. Grodor. Och ni har blivit tagna på gärning, de kommer skrika åt er. Låt oss gömma oss i badrummet. Kan vi se när basketspelarna försöker fly ifrån? Låt oss skratta att du förstörde Bunnys kväll. Killar, ni måste lämna vårt rum på en gång nu. Seriöst, då kommer vi springa in i coach Abby. Så göm mig då. Abby, hallå? Ja, Mike, varför är du här och inte det blå huset? Jag letar efter dig. Bunny-tjejerna har basketspelarna i sitt rum. Men vad menar du med basketspelarna? De ligger ju redan och sover. Nej, Abby, de sitter där och skrattar. Ja, de här bunnysarna alltså. Okej, nu listar vi ut det. Abby, du kan ju gå utan mig. Du tar hand om tjejerna och så tar jag hand om basketspelarna i det blå huset. Mike, bara förklara för dem så att de förstår. Att klättra in i det rosa huset så här dags är inte okej. Hur kommer de ens in här? Alla dörrarna är låsta. Det måste nog vara hundluckan. Det var så jag kom in också. Jag låtsas att jag sover. Jag med. Smile. Jag gömmer mitt huvud. Killa bakom gardinerna, kom igen, skynda er. Smile. Jag är en bunny. Ja, vad ska vi gömma oss? Låt oss bara lägga oss här så när vi sover. Var det eller var det inte? Nastia Maja, jag tror inte alls att ni ligger och sover. Ja, okej, bara snarka. Okej, då går vi kolla andra rummet. Maskotten, göm din hand, du har inte bara en handske. De skrattar precis och redan ligger de och sover. Tjejer, upp med er, jag vet allting. Så jag är väldigt intresserad. Om det är två bunnies sover ute och två bunnies sover inne. Vem är det som ligger i mitten då? Den femte bunnyn. Hej coach Abby, jag är en bunny. Coach Abby, förlåt. Jag är ledsen att det här hände. Tala skälet på oss. Smile, skynda dig till blå huset. Var är resten av killarna? Okej, killar kom fram. Vi har blivit påkomna. Killar, var bor ni någonstans? I det blå huset. Ja, vilket hus är det här? Rosa. Så var är ni här? Skynda dig till blå huset. Ja, stopp. Och hur kom ni in här egentligen? Alla dörrarna var låsta. Det är en stor hemlighet. Kommer aldrig gissa det, Abby. Tjejer, så? Coach Abby, vi spelade spel av sant eller falsk. Nu har det kommit på så de har gått härifrån sen. Har ni sett vad klockan är? Och imorgon ska ni ha träning. Ni kommer att vara som zombies. Okej, coach Abby, vi har hört dig. Godnatt, coach Abby, vi går och lägger oss nu. Godnatt, tjejer. Och än en gång har ni gjort mig besviken. Intressant, det är lite för maskoten. Maskoten är dekor. Tydligen har ni inte märkt i honom. Okej, Knopa, nu sover vi. Hörrni, glöm inte gilla videon, prenumerera på kanalen, klicka på klockan och vänta på att nästa coola avsnitt. Vi ses alla snart, så... Hej då! Godnatt. Godnatt.